Hej och god morgon och välkomna till Utbildningsradions dagsändningar. Vi ska börja idag med ett författarporträtt ur bokhyllan. Och idag får vi möta Kristina Andersson och hon är en finlandssvensk författare. Det var konstigt, när jag var där hemma hos henne så var hon plötsligt en alldeles annan Minna. Hon visade sina saker och sin älsklingsnalle som hon haft sedan hon var 3 år och som hon ännu hade i sängen. Och det sa hon alldeles ärligt, så där bara. Och vi pratade om allt möjligt, drömmar och glansbilder och pojkar. Hon var trevlig och liksom vanlig. Kristina Andersson är finlandssvensk författare och illustrerar ofta sina böcker. Många svenska barn har läst hennes sagoslurkar eller om den barnkära sjömannen Jakob Dunderskägg. En disig morgon besöker vi henne i hennes hem, inte långt från hamnen i Helsingfors. Här sitter hon och skriver på sin senaste bok. Men mycket snart hade hon annat att berätta. När jag var barn så hade jag en massa djur. Jag tyckte mycket mer om djur än om dockor. Här till exempel, goddag, har vi Lurvi. Och Lurvi var min absoluta favorit, är det fortfarande nog. Så var det så att alla de här djurerna var vakna på natten och då hade de äventyr för sig. Så på morgon kom jag och min bror och satt djurerna till mammas öra så här. Och så viskade de hennes öra och berättade, för det var bara mamma som förstod. Eller de berättade bara för mamma vad de hade gjort på natten. Och så berättade hon alltid för oss alla möjliga roliga äventyr som de hade för sig. Hon ritade också de här äventyrerna för oss. Hon gjorde sådana här serier med djurarnas äventyr. Mamma var nämligen konstnärinna, vilken man kan se här. Här har hon målat mig och min bror. Och här ser ni också samma lilla Bontso som var med. Och varför vi ser så där väldigt intresserade ut, för det är ju egentligen ganska tråkigt att sitta stilla när man blir målad. Jo, det är därför att mamma måste berätta hela tiden. Hon berättar historier mest om Tarzan då. Så man ser att det är spännande vad Tarzan gjorde. Jobo brukar vi spela teater ganska mycket. Till julen, bara till julen, inte annars. Och då fanns det sådana tanter som samlade ihop barn och andra intresserade och sen spelade vi på Åbo Svenska Teater, julpjäser. Och allt det här är samlat, alla skriverier om det här och alla fotografier om det här är samlade i den här boken. Det var mamma som klippte ut och samlade allting. Här är limmade, pressade blommor och här är gamla karamellpapper och sånt här. Och den är ganska rolig att titta på när man är stor. Nå, så gick åren och jag blev större. Jag höll på fortfarande både med teater och vällesningstävlingar och allt möjligt sånt här. Men så en dag så började jag att skriva
Och så skrev jag och så skrev jag och så småningom så blev det en bok. En så kallad flickbok. Och här är recensionerna till den. Och det gick ganska bra faktiskt. Sen blev jag ännu lite större så skrev jag noveller. En bok som hette Getöga. Och så blev jag ännu lite större och så gifte jag mig. Och så fick jag barn. Nå, och sen berättade jag, liksom min mamma, så berättade jag ganska mycket historia för de här barnen. För de brukar på kvällarna så brukar de säga att... eller det var jag som varje kväll faktiskt så frågade jag, ska det vara prat eller läsning? Och nästan alltid sa de prat. Vilket betyder att man skulle hitta på någonting. Nå, av de här tre barnen, den äldsta var, eller är fortfarande för all del, en pojke. Och när han var så där 6 år, så då sa han att de där barnens morgonkvart, de är ganska tråkiga. Jag skulle vilja ha något spännande i barnens morgonkvart. Skulle du inte kunna skriva någonting? Nå, ja, tänkte jag att man kunde ju försöka. Så jag skrev, jag skickade in till radion och detta blev faktiskt Jakob Lundersäck. Som sedermera blev 3 böcker. Och de alla samlade i den här ena boken här. Och de här böckerna blev... Det blev teaterpjäser och det blev också tv-serier av dem. Följ mig, nu ska vara lite natto. Kolla. Nu så ska vi bygga på. Ja, vad spännande! Se upp med fötten! Nu kommer han upp! Det får inte vi göra för mamma och pappa. Nej, men jag får det. Tänk på att jag får det. Du får inte stöka till så där för mamma och pappa. Jag stökar inte till. Jag håller ju på och bygger en båt. En jättefin båt. Ska ni inte vara med på det? Ja! Ja, ja, jättebra! Alla hjälper till att bygga en båt. Bra! Papperskor behöver vi. Ja, det behöver vi. Och snören. Och tuter. Och små vi. Stolar. Jakob Lundersäck är ju en påhittad figur. Han finns inte på riktigt, men jag har satt ihop honom lite sådär av olika personer som jag har träffat. Barnen i de här böckerna däremot, de finns på riktigt. Och det är mina egna barn som jag har helt fräckt bara kopiera. Det finns en del grejer till exempel som är plockade från verkligheten väldigt mycket. Sen en annan bok som heter Sagoslurken. Där finns ganska mycket upp- och nedvända sagor. Men sen finns det en historia om lilla Elin. Som faktiskt har ganska mycket med verkligheten att göra. Lilla Elin är mycket, mycket väluppfostrad, men sen när hon blir stor, vuxen, så då börjar hon ju uppfostra sina föräldrar så där som de uppfostrade henne när hon var barn, fast kanske ännu lite värre. Så att, i största välmening förstås, när hon kommer, föräldrarna bor då i en annan stad, och när hon kommer dit så går hon genom deras skåp och tittar, uff, här är en skinkbit som är möglig och huj, vad är det här för gammalt bröd som ni har och usch, massor med plastbytt och bort med dem och hon städar och för ett förskräckligt liv och föräldrarna står och är lite bekymrade. Och precis så här har jag gjort med mina föräldrar, så det hade mycket roligt när de läste lilla Elin. Jag har gjort bilderna själv till den här Elin och de här andra sakerna i Sagoslurken, men sen finns det nog också berättelser som andra personer har gjort bilder till eller illustrera. Och till exempel en typisk sån är tygtigen Lukas. Som först var en bok och sen blev en film. Mm.
var då Lukas? Jo, han var en tiger. Ingen riktig tiger, utan en tygtiger. Gul var han, med svarta ränder. Men för övrigt liknade han nog inte särskilt mycket en tiger. Han liknade inget annat heller. Eller så liknade han allt möjligt på samma gång. Men det fanns säkert ingenting som liknade honom. Och det var ju trevligt. Själv var han övertygad om att tigrar såg ut just som han. Han såg sig gärna i spegeln och tyckte att han kunde se verkligt farlig ut. Morr! Själva skrivprocessen kan vara ganska besvärlig. För min del så är det så att jag måste sätta mig ner i mitt gamla vanliga soffhörn med mitt gamla vanliga häfte. Och så sitter jag och koncentrerar mig. Och ibland kan jag börja skriva snabbt. Ibland måste jag koncentrera mig väldigt länge förrän det kommer någonting. Ibland kommer det ingenting. Själva idén, hur man får idéer till det som man skriver, så det är väldigt olika. Idéer kan komma precis var som helst. Idéer kan komma från en park eller från en buss eller på en gata eller tillsammans med någon människa som man pratar med. Eller mycket bra idéer kan man få från drömmar till exempel. Och tidningsartiklar. Den här artikeln. Den berättar om små andungar. Och vad hände med dem? Jo, deras mamma blev överkörd på gatan. Och så är det fantastiska att dessa andungar, liksom drivna av en inre kraft, vandrar iväg till ett daghem av alla ställen. Där de blev mycket väl omhändertagna och klarar sig. Nå, det är klart att man sparar en sån här artikel. Man tänker att kanske man kan använda den. Jag vet inte. Vi får se. Det som jag däremot har använt, det är de här gröna kulorna. Jag har skrivit en berättelse eller en saga som heter De gröna kulorna. Och jag tror att bakgrunden är väldigt mycket beror på att varför jag skrev den är att min pappa är tandläkare. Och jag vet ju hur ont i tänderna man kan få om man äter för mycket gröna kulor. Sen är det ju på det sättet med författare att de borde ju skriva varje dag helst. Och mycket. Det fanns en mycket stor författare som hette Zacharias Topelius. Som hade som motto. Inte en dag utan en rad. Och det är någonting som var och en borde ta till sitt hjärta. I synnerhet jag. Men det går nog ibland många dagar utan att jag skriver. Jag kan göra alldeles andra saker istället som inte är särskilt viktiga. Det här med att hur lång tid det tar att bli färdig med en bok är ju också mycket vanskligt. Till exempel så kan man skriva en massa och så glömmer man bort eller så kastar man bort det. Mig hände det till exempel att jag började skriva på en bok och så satt jag bort alltsammans och glömde det. Så hittade jag de här papperna en dag eller det här lilla skrivhäftet och så skrev jag vidare 10 år senare. Nå, det här blev faktiskt en bok. Och den boken heter Gröna tomaten. Som barn teckna och måla jag väldigt mycket. Det tyckte jag var hemskt roligt. Jag hade faktiskt tänkt mig att jag skulle bli illustratör. Det här med skrivande kom in lite senare. Nå, så blev jag större och så flyttade jag från Åbo som då är min hemstad till Helsingfors. Och där började jag gå på konstskola. Och lustigt nog, sen jag kom till Helsingfors så upplevde jag just den här stan som min stad. Den är på något sätt friare och öppnare och det kan nog hända att det är därför att havet finns här. Det här med att jobba i lera tycker jag är väldigt skönt. Utom det att det känns bra i händerna så är det trevligt att se hur man kan forma olika saker med leran.
Det är väl kanske lite sådär som med språket också. Att jobba med språket, forma ord, meningar. Det är ju väldigt spännande. Och för mig naturligtvis mycket, mycket viktigt. Ett språk som kanske hör till de vackraste språken är teckenspråket. Och det fick jag lov att lära mig eftersom jag skulle skriva en pjäs som hette Prinsessan som inte kunde tala. Och den pjäsen riktar sig just till döva. Det var en gång en prinsessa. Först var hon liten, men sen växte hon och växte och växte. Men hon sa aldrig någonting. Alla försökte få henne att prata. Kungen försökte. Många kloka män försökte. En dag beslöt kungen och drottningen att prinsessan måste få ett språk. Ge prinsessan ett språk! Vi här i Finland talar ju en lite annorlunda svenska än ni i Sverige. Bland annat så använder vi ord och uttryck som ni kanske inte känner till, som ni någon gång har haft i ett språk men numera inte har. Som till exempel fotogenlampa, säger ni, medan vi säger petroleumlampa. Och sen har vi de här sakerna som man sätter på stugtaket, pärtor, fast dem har vi inte så mycket mer. Sen finns det mykor och sen brukar vi rodda och stritta. Stritta betyder skvätta ungefär. Och när vi går och simma så sätter vi på oss simkostym. Och här har vi till exempel, ja ni ser ju vad det är. Det är en glansbild, åtminstone hos oss. Men så finns det ett ord som låter precis lika i Sverige som i Finland. Nämligen kärnkraft. Och jag har skrivit en liten dikt som kanske något handlar om det. Den går så här. Jag? Nej! Jag är alldeles för betydelselös. Jag har så fånig röst. Och jag har så svårt att uttrycka mig. Jag har tunga mitt i mun. Haha. Jag har nästan aldrig tid heller. Jag har så mycket att stå i med. Och dessutom har jag alldeles för korta ben. Jag hinner ingenstans. Jag är närsynt också, närmare än de flesta. Jag läser inte tidningen heller. Jag blir bara deprimerad av allt det där hemska. Jag darrar när jag hör ord som börjar på K. Jag tycker allt är så ohyggligt. Jag förstår inte varför gör ingen någonting.